Den 8 december, när jag kom hem från skolan, så hade Daniel kommit hem till mig med en kompis. De hade kommit hem till mig för att hälsa på min familj innan Daniel skulle vidare till några kompisar i Södertälje. Jag skulle på fest här i Salem och tänkte att Daniel skulle få följa med på festen. Jag frågade om han ville det och då sa han ja. Precis innan vi skulle åka så ställde sig min lillebror i dörröppningen och frågade om inte Daniel kunde stanna hemma istället. Daniel ville ju självklart med mig, så att han log lite mot min lillebror och sa att han skulle komma på hans födelsedag när han fyllde 8 nästa dag. Och då lugnade sig min lillebrorsa lite och så åkte vi iväg till Salem. Vi satt ett tag och festade. Sen skulle jag åka hem och jag tänkte att Daniel skulle följa med mig. Men han ville stanna kvar. Så att då åkte jag hem. Och på morgonen när jag vaknade så fick jag ett samtal. Då var det en kompis till mig som frågade mig om Daniel var hemma hos mig. Men det var han ju inte. Så då bad hon mig att slå på text-tv. Och då stod det att en 20-årig ung man hade blivit mördad i Salem. Men jag reagerade inte så mycket för att Daniel var ju 17. Så att jag tänkte inte mer på det. Jag fortsatte som vanligt och åt lite frukost. Sen slog jag på text-tv igen. Och då hade de ändrat från ung man till skinnskalle. Jag trodde fortfarande inte att det var han, men jag berättade för mina föräldrar. Och då började mamma gråta på en gång. Pappa tog telefonen och ringde till polisen för att höra om det var han. Jag tog min mobil och försökte ringa till Daniel för att kolla om han svarade. Och det började gå signaler, så jag var jätteglad för jag tänkte att skulle det vara han som var död så hade polisen tagit hans mobil och då hade den varit avstängd. Men det var ju inte, så jag blev jätteglad. Och så gick det signaler, han svarade aldrig. Skulle jag precis ta upp mobilen igen och då hörde jag pappas röst som sa okej, det var han, då vet vi. Och jag vet inte hur jag ska beskriva hon det gjorde när jag fick veta att det var han. Ja. Jag undrar om de här personerna som gjorde det här mot Daniel verkligen förstår vilken stor smärta de har orsakat. Om de förstår verkligen vad de har gjort för någonting. De har tagit Daniel ifrån oss. De har tagit en vän, en son, en bror och en kusin. Och jag undrar om de verkligen förstår hur ont det gjorde att gå med hela släkten och se Daniel i kistan. Hur det kändes att se vad de hade gjort med honom. Jag tänkte gå fram och titta på honom. Men hur Daniels mamma reagerade när hon, ja, jag tänkte i alla fall gå fram och titta på honom. Men när jag såg hur Daniels mamma reagerade när hon gick fram till kistan och föll ihop framför Daniel och skrek: Daniel, vad har de gjort med dig? Mamma är här, mamma älskar dig.
Och jag undrar om du verkligen fattar vad de har gjort för någonting. Nu har det i alla fall gått 2 år. Och saknaden är precis lika stor idag som den var för 2 år sedan. Saknaden kommer alltid finnas. Och jag hoppas verkligen att något sånt här aldrig händer igen.